Okej, nu får vi kolla in en kamera här. Ja. Och nu ska vi berätta vad vi vill göra. Jag vill gärna åka med bilen. Ja, vi vill åka ut med våran bil. Kan du visa bilden här då? Ja. Här, jag vet inte om du ser någonting här, men här är alltså bilen. Nej, nu är det för nära. Backa, ja. Gubben. Där har den. Ja. Det här är alltså våran Batmobil och den vill vi åka ut med. Träffa barn och vuxna. Ja. Ute i Stockholm och runt om, eller hur? Jag vill gärna åka till åka med bilen. Vi vill åka runt inne i stan och utanför stan. Nu står den ju bara där. Ja, nu står den bara i garaget, så att det tycker vi är synd. Är det något mer du vill säga? Jag vill besöka barnen. Ja, du vill ut till barnen. Ja. Ja, visa bilden igen då. Ja, jag vill gärna visa den. Ja. Och så kanske har någon annan bild du visar. Ja. Du är upp och ner, det vet du också. Nej. Men där när du var liten, ja men... Ja. Ja. Strunt samma. Ja, ni förstår i alla fall. Vi vill ut med bilen. Det är en elbil. Ja, det är en elbil dessutom. Ja. Så att det är ju liksom jättebra för miljön och allt. Ja. Ja, och nu bara står den i garaget. Ja, vi sa ju precis det. Nu står den i garaget. Ja. Men vi hoppas att vi får våran, vad heter det, ansökan. Ja. Eller hur? Så att vi kan åka ut i sommar. När ska jag åka med bilen? Ja, det är i så fall i vår och sommar. I sommar? Ja, nu får du säga hej då. Hej då, Bobby. Hej då.